Då ska vi se. Då ska vi räkna lite grann. Och vi har här att derivatans värde när x är lika med 4. När funktionen ser ut på det här sättet. Så då sätter jag då f' först. Så först deriverar jag den här funktionen. Minus 0,3 kommer ner. Så jag får 11 multiplicerat med 0,3. Vi kan ju se vad det blir. 11 multiplicerat med 0,3. Det blir 3,3. Så jag får här då lika med och ett minustecken. Så det blir minus 3,3. Minus 0,3 kommer ner före. Multipliceras med 11. Och det blir minus 3,3. Sedan då e upphöjt till samma sak. 0,3x. Sådär. Sedan ska vi räkna ut värdet när x är lika med 4. Så då får jag minus 3,3 multiplicerat med, oj nu blev det lite konstigt där, 3,3 multiplicerat med e upphöjt till minus 0,3 multiplicerat med 4. Ungefär lika med, och det här slår jag på min räknaren. Så minus 3,3. Sedan har vi då multiplicerat med e upphöjt till minus 0,3 multiplicerat med 4. Ser att det här ser korrekt ut, slår beräkna. Och då får jag det till minus 0,994. Jag tar tre värdesiffror och den här nian gör att den här trean avrundas uppåt. Så 0,994 som resultat i B.